I Sotenäs kommun jobbar vi med symbios. Det innebär att en del i ett system byter exempelvis material, energi, vatten eller kunskap med en annan del i systemet. Genom detta skapas nya jobb och vi värnar om vår miljö. I mitten av symbiosarbetet har vi Sotenäs symbioscentrum som drivs av Sotenäs kommun. Sedan december 2015 är detta Sveriges första symbioscentrum. I huset finns företag, kommunens vuxenutbildning och ett antal tjänstepersoner från Sotenäs kommun som arbetar med symbiosutveckling. Sotenäs symbioscentrum arbetar för att stödja att fler och fler framgångsrika symbioser ska utvecklas. Exempelvis genom att erbjuda en plats dit företag kan komma och testa sin symbiosidé, stödja etablering av nya symbiosföretag och koppla ihop aktörer som kan samverka. Traditionellt handlar symbios om att fysiska överskott av energi och material från en aktör blir en resurs för en annan genom samverkan. Vi på Sotenäs kommun vill ta symbios ett steg längre, det vi kallar social symbios. Idag finns invånare med olika kompetenser och företag med olika kompetensbehov. Vi tror att vi kan sätta på oss symbiosglasögonen och tänka samverkan kring resursen kompetens. Genom att stärka och utveckla både det traditionella och sociala symbiosarbetet kommer det skapas nya jobb. Hittills har symbiosutvecklingen i Sotenäs skapat 20 nya jobb. Och inom 5 år tror forskare att det kommer att ha skapats hela 100 nya jobb från symbiosarbetet. En del av den sociala symbiosen är att hitta de medborgare som kan fylla dessa jobbmöjligheter och utbilda dem som behöver. En utbildning kan vara att lära sig svenska, lära sig ett nytt yrke eller få en gymnasiebehörighet för att kunna läsa vidare. Sotenäs symbioscentrum är inte bara en mötesplats mellan företag, elever och kommunen utan också en plats som tusentals personer besökt sedan det blev ett symbioscentrum. Som besökare hos oss får du lära dig vad symbios är och ta del av vårt symbiosarbete. Bland besökarna finns personer som kronprinsessan Victoria, ministrar, skolelever och forskare. Sotenäs symbioscentrum bjuds ofta in till olika arrangemang för att berätta om symbiosarbetet. 2 gånger har vi åkt till Bryssel och berättat om Sotenäs symbios för EU-kommissionen och EU-parlamentet. Det är så symbios fungerar. Resurser som inte används hos en aktör blir en resurs för en annan. En så kallad win-win för naturen, samhället och företagen. Sotenäs symbioscentrum är bara en av delarna i Sotenäs symbiosarbete. Vill du se en annan del av symbiosen? Klicka på sötvatten eller saltvattensymbiosklippet.